Okej, okay, Kim. Lev dig in i karaktären. Ja, jag är inne. Kom nu, så käkar vi bananer jävla... så kör vi. Vart ska vi köra då? Rakt in bara. Hej, inne! Ja, men. Vart är du, Jiliv? Ja! We need more monkey men. Hjälpe då! Det är fan chilla. Ta en banan och något. Nu kör vi! Jag måste med dig nu! Jag kan!